29. Rita grafen till y är lika med x upphöjt till 2 plus 2x plus 1. Sen vi skulle byta x mot x minus d för olika värden på d och rita graferna. Hur påverkar valet av d, den nya grafen? Den här är lite transformation där här. Ni kommer att jobba med många gånger den här i redan kanske 3c, men mest i 4 egentligen. Gäller detta alla funktionstyper? Ska vi kolla. Jag har förberett någonting här. Så, som ni ser kanske. Så jag har haft alla funktionstyper som vi har gått igenom. Men därför att den har börjat med andra grads funktion så börjar jag med andra grads funktion. Så jag har en slider här som ni ser som är d. Just nu är det 0, så det betyder att de är likadana. De är på varandra just nu, det är f av x och g av x. Men vad händer om jag gör att d är negativ då? Alltså när d är negativ så får jag x plus någonting. Så ser ni att den går till vänster. Men om d är positiv, den går till höger. Alltså det är bara x som ändrar, inte y. Det är samma y. Men det är bara x som ändrar. Den heter transformation. Okej, den andra frågan är, gäller den till andra så ska vi titta andra. Till exempel den här. Vad heter den här nu då? Linjär ekvation. Så, som ni ser nu. De är på varandra när det är noll, naturligtvis. Men om det är positiv så går det till höger också. Negativ. Så går det vänster. Och det funkar det också. Det är bara x som flyttar, inte y. Så där nu då. Därför jag började. Så om jag har minus 5 så förflyttar jag linjen 5 gånger till vänster. Om jag har plus 5 så förflyttar jag den här linjen i 5 steg då. Okay. Så vi tittar med tredje grads. Eller det kallar vi potensfunktioner. Där är potensfunktion. Hittar jag den annan? Okej, okay, jag hittar den. Inte den. Där är den. Nej. Okej. Okay. Fem steg. När man är närmare då på varandra och sen 5 steg. Därför vi är i 0 just nu. Skulle ha plus 1 också. Men det gör ingenting. Okej. Okay. Ja, det funkar det också. Ska vi titta på logaritm. Nej. Exponential funktion. Den är det originalet. Och sen förflyttad 5 stycken. Därför vi har negativ, positiv 5. Vi har negativ. Så förflyttar det också 5 stycken. Exakt likadan, en kopia, men den förflyttar bara på x-axeln, inte y. Ska vi titta på logaritmen då, kanske det här är det sista. Där. Förflyttar det sig också, exakt samma. Så det funkar för dem som vi har gått igenom. De funktionerna som ni har gått igenom funkar allting. Så för att svara på den här frågan då. Som vi har sett. Den skulle förskjuts till höger om det är större än 0. Förskjuts till vänster när det är mindre än 0. Och det funkar till alla funktioner. Inte bara till... Det bara till andra grad. Det funkar också till linjär funktion. Andra grad, tredje grad provade vi. Exponential och logaritmen. Det funkar med dem. Och den heter förskjutning eller på engelska transformation.